spärra banan här nu så den inte blir sönderkörd. Så okay. Vi får köra på den andra istället. Okej. Okay. Men vi ska hålla en ungdomsbana här. Vi har inte varit riktigt höjd. Den är jättefin. Den är jättefin. Det är därför vi låter den bara söna till ungdomar. Han tröttnar dem så jävla fort. Japp. Jo, det vet jag. Det är bara så mycket. Föräldrarna tröttnar dem. Nej. Det är okej. Jag har stopp nu. Vi färdar en bana, vi kör på den andra. Ja. Den börjar få ett nytt spår nu där. Ja. Ja, det är ju egentligen mest för vi ser nybörjare och ungdomar vill vi ska köra på den banan. Ja. På den andra är lite svårare. Men den är jävligt rolig. Ja, det går att köra fort så in i helvete. Ja, körde fel förra gången.